Superbra att du har en egen telefon här egentligen. Ja. Jag kan ta mottagning på våra privata. Taxi, minicab och pizza finns på Speedbag. Stefan Ahlgren åka och göra ett gig utanför Bollnäs, Lennie tror jag heter. Det är ett par så, där båda två fyller 30. Vi ska köra en halvtimme var. Jag har aldrig kört en halvtimme förut. Men jag har skrivit lite nytt material och jag har dammat av lite gammalt, så det ska nog gå att fylla ut. Så just nu så är jag på väg till Stefan. Med hos honom så ska vi byta bil för han ska köra. Så jag har bara tänkt att jag tar med mig kameran och filma lite, så får vi se vad det blir. Jag hoppas att det blir som en gig-video. Jag vet dock inte vad jag ska få upplägg riktigt på YouTube, men det kan hända att jag skippar hela gig-vlogs-konceptet och bara gör videos när jag känner för det. När jag har inspiration att göra det, då blir det en video. Då kan det bli stand-up, det kan bli gubbjävlar, det kan bli jag och Carina som gör någonting, det kan bli vad som helst. Bara det finns någonting att berätta. Jag har ju lite idéer för just gig-videos, men jag vet inte om jag ska kalla dem för gig-vloggar eller inte. Det är egentligen bara det. Men vi skiter i det nu och så åker vi till Stefan Ahlgren först och främst. Hörs, hej! Inte hem till Ahlgren heller. Det... Fel håll. Från en bil till en annan bil. Och här är Stefan. Hola. ¿Cómo estás? Och nu ska vi åka till Bollnäs, typ. Vad heter det? Lenninge. Lenninge i Hälsingland. Lenninge med E, va? Ja, är därför jag säger så. Lenninge. Ja, han har en liten autist ådra. Lite mycket bara. Så vi åker. Yes. Okej, hej hej. Så jag har min kostym i bakgård. Två minuter kvar tills vi är framme och nu får jag reda på det. Okej. Okay. Den är den. Den tror jag, va? Mm. Bra. Så vi ska alltså gigga i en nedlagd hockeyrink. Och vi kommer inte smälta in. Så mycket kan vi ju säga. Så bara, åh, vilka är det där? De som inte är utklädda. Lenning i bystuga är det förkortning för. Gäster? Ja, filma lokalbefolkningen nu, Mattias. Hej! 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 Ja, hej Stefan. Trevligt. Tjena, hej. Du förstod att vi inte var deltagare. Mattias. Och mick och sånt här, är det soundcheckat eller? Ja, det var inte världens bästa om man säger så. Ja. Det är det bara din kille som inte vet att komma? Ingen vet, sambon vet någon.
Mm. Ingen av de andra vet. Ja, just är det därför de tittar så här konstigt på oss? Ja. Men då säger jag till 10 minuter innan att vi kommer att köra stand-up om 10 minuter och så alla hinner förbereda sig på det. Det kan vara en fördel om de vet att de ska skratta. Jag tror jag kommer stå och bläddra. Sådär. Hallå, hallå! Hallå! Lås. Vi har även en TV. Jojo. Så det blir lite uppladdning bara. Fan vad laddar hela dagen. Han var så jävla pepp och så 10 minuter kvar. Han bara, vad fan, när vi gick in på. Tänk att den där känslan har jag varje gång. Men ni verkar taggade och redo. Är ni redo? Ja! Yeah! Då ska jag presentera mig själv så att jag får en introduktion. Så mina damer och herrar, ge varma stora applåder till kvällens första komiker, Stefan Ahlgren! Det här ska vi vara jävligt nöjda med, va? Ja! Du börjar filma precis när jag talar om hur bra det har gått. Ja. Nej, jävla kul. Nej, men vi hade ångest innan, men fan, det var så jävla. Jag fick ju min ångest 10 minuter innan för att du hade ångest. Ångest is my thing, you know? Ja, precis. Så du smittade. Men nej, det var roligt. Faktiskt. Väldigt kul. Får ni chans att uppträda i Lenninge, gör det. Utan mic, utan scen, utan ljud. Och ljus. Så är ljud två gånger. Nej, mic, ljud. Och ljus. Så, vi har ingenting. Jag hade inte ens en scen, men vi hade publik, och det var allt vi behövde ikväll. Och vi hade en jättebra publik. Kön. Ha en fortsatt trevlig kväll, hörni. Häråt! Ska vi se om 740 startar. Tack för idag! Hejdå! We are out of here. Är vi på väg hemåt nu eller? Ja men. Vi är klara. Vi är klara. Hur gick det? Kung. Det gick fan kung. Kung. Det är så jävla bra. Och viktigast av allt. De hade kund kul. Var nöjd. Kund var väldigt nöjd. Gud vad kul de hade. Och då uppträdde vi i bastun i Lenninge. Det räcker med att ni bara hör. Man behöver inte åka dit och titta för det. Ja, det är en nedlagd hockeyrink. En matsal och kan ju att det ser nedlagd ut för att det är sommar också. Kan det vara? Jag tänkte på det där som du sa med att du inledde. Jag lyssnade in och bara du fick ju skratt på allting och då kunde jag liksom lugna ner mig. Ja, men precis. Och bara känna att nu jävlar. Ja, din ångest försvann och jag har haft en bra vecka tidigare med mina gig. Ja. Jag har inte uppträtt på är det en och en halv månad tror jag. Jävlar, det märktes inte. Kan jag ju säga. Mattias var kung i kväll. Ärsta. En kille lämnar lokalen med hjärtinfarkt 2 gånger om. Jag vet, det är inte så mycket mer att orda om det här tycker jag. Vi åkte hit med ångest, vi åker härifrån med en varm och god känsla i kroppen. Yes. Höstsäsongen på Gasta, missa inte den. Det är on fire. Exakt. Och tack till Linn som bokade oss idag. Hej då.